Efter en mödosam morgon och förmiddag hade det blivit lunchtid. Runar och Nisse kände sig en aningen sugna på att få lite mat i magen. Hej Kid, jag måste få smörja kråset inom en rimlig framtid. Har du något att komma med i spörsmålet? Nej, ingenting tyvärr. Men jag är också jättehungrig. Det måste väl finnas något här i närheten. Just då upptäckte det tvenne i sällskapet en skylt vid vägkanten. Vad står det här? Bambi vägkrok. Är det någon avlägsen släkting? Inte mig veteligen. Men onekligen har de föda att erbjuda. Jag anser oss skyldiga åtminstone skärskåda förehavande. Nisse och Runar tog sig i skyltens riktning och kom till slut fram till krogen. De stannade till utanför där menyn fanns uppspikad på en skylt. Få se nu. Jag tänkte om de kanske har någon risgrynsgröt eller liknande. Nej, jag behöver något mer rejält. Vänta, rådjurssadel? Va? Det var det grövsta. Och titta här, rådjursstek. Vad är det som bedrivs här? Kannibalism? Runar, se upp! Hjälp! Någon skjuter på oss. Vad är det här för fasoner? Vem är ansvarig för... Hörru du, vågar du inte slåss man mot man kanske? Jag ska min sann... Runar, vi måste härifrån. Fort! Ja, det är kanske lika bra. Men hur blir det med förtäringen? Strunt i det nu. Spring! Våra två vänner fick fly i all hast. Och Runar sprang långt innan de båda kunde känna sig säkra. Runar, hur är det? Du är inte skadad? Nej, tack och lov inte kroppsligt. Men mitt hjärta blöder. Hur kan någon göra något sånt horribelt? Ja, förmodligen för att äta dig. Äta mig? Du kan inte mena... Till vilken nytta? Jag vet inte, men de tycker väl att det skulle vara gott. Ja, de har inte dålig smak, det må jag... Du milde! Många innan mig måste ha fallit offer för dessa bestialiska illgärningar. Mina bröder och systrar. Du, kan vi inte prata om det här och vi fått äta lite? Jag är döhungrig. Dö? Ja, det var minsann ett passande ordval. Men vad ska vi spisa någonstans då? Ja, jag vet inte. Jag är så hungrig att jag knappt kan tänka längre. Men vad skådar en snorra? Se där borta i gläntan. En beboningsfastighet. Gå dit och så får vi se om det kan finnas mat. Nej men kolla, det är någon som har ställt ut gröt på trappen. Jag hoppar ner och tar den. Aha. Är du tämligen säker på dina förehavande? Detta var förmodligen inte grötmakarens avsikter. Mat är till för att ätas. Hugg i här. Men vad månne detta vara? Jag känner något hårt i konsistensen. Det är nog en sån här, vad heter det, sötman... Åh, Nats! Jag är ju allergisk. Mina halsmandlar svullar upp och jag får svårt med inhaleringen. Runar, hur mår du? Jag... Det må... måste vara... Jag... Det måste vara... Jag klättrar upp nu. Runar, vi måste ta oss till någon som kan hjälpa dig. Spring, Runar! Jaha, då ska vi känna om gröten är lite svalare. Men, vad är nu detta? Någon har nallat på den fina julgröten. Jaha, då får det väl bli barkbröd i år igen. Nu är det fara på färden. Ska Nisse och Runar hinna fram i tid? Och vart hamnar de då? Ja, svaret kanske kommer imorgon. Spring, Runar!